Idag så ska vi bara prata om det här temat, vad som är religiöst hyckleri och på vilket sätt som vi kan liksom bli befriade från det, hur vi kan undvika det och hur vi kan skydda oss ifrån det. För jag menar så här att om Guds ord ska ha framgång i Sverige så måste det ske en reformation. Det måste ske en återgång till Guds ord. Alltså det måste ske en återgång till att acceptera sanningen. Summan av sanningen i Guds ord. Och vi måste gå tillbaka till bibelordet och säga att bibelordet är en större auktoritet än kulturen. Det är en större auktoritet än traditionen. Och det är en större auktoritet än den här världsliga påverkan som pågår i kyrkor i Sverige idag. Och då är den här texten fullkomligt perfekt och ypplig att prata om religiöst hyckleri. Och även hur kan vi skydda oss emot falska profeter och ohedliga arbetare som Jesus undervisar om. Så jag tar med er till en historisk händelse där Jesus predikar. Det är det sista han predikat till judarna och till de religiösa judarna en vecka innan han ska torteras och korsfästas. Och det är nästan så att man upplever att i texten, så det finns ju ett väldigt allvar i den här texten. Samtidigt så tror jag att den har så mycket att ge till oss att vi liksom förstår att det här religiösa hyckleriet existerar fortfarande och att det verkligen finns en ande bakom och att vi behöver verkligen bli fria så att Guds ord sätts i centrum och Guds ord i sig får den framgången som det får när den sätts i centrum. Eftersom vi lär oss att det är Guds ordet som förvandlar människans hjärta. Och inte våra traditioner, och inte vår kultur, och inte vårt sätt att kompromissa med exempelvis filosofi ifrån en talarstol. Och det är det som jag tycker är så otroligt spännande, att bara liksom på något sätt ta steget och peka på ordet. Att ordet är Guds kraft till förändring i människans hjärta. Det är ordet i sig som väcker oss till ett nytt liv och transformerar vårt hjärta. Så jag läser här ifrån Matteus 23, 1 och framåt. Och det står här i att Jesus både talar till folket och sina lärjungar. Och han säger så här. På Moses stol sitter de skriftlärda och fariseerna. Allt vad de lär er ska ni därför göra och hålla. Men efter deras gärningar ska ni inte handla. Ty de talar, men handlar inte. De binder ihop tunga bördor och lägger dem på människornas axlar. Men själva vill de inte ens med ett finger flytta på dem. Och alla sina gärningar gör de för att människor ska se dem. De gör bönremsorna breda och hörntofsarna stora. De älskar hedersplatserna vid festmåltiderna och de främsta platserna i synagogorna. Och de vill gärna att folk hälsar på dem på torgen och kallar dem rabbi. Men låt ingen kalla er rabbi, ty en är er mästare och ni är alla bröder. Ni ska inte heller kalla någon på jorden er fader, ty en är er fader, han som är i himlen. Ni ska inte låta någon kalla er lärare, ty en är er lärare, Kristus. Den som är störst bland er ska vara de andras tjänare. Var och en som upphöjer sig ska bli förödmjukad och var och en som ödmjukar sig ska bli upphöjd. Och här krävs det en fördjupning, ett bibelstudium. Man behöver titta på hebreiskan, vi behöver titta på grekiskan. Vi behöver se vad de här orden betyder i den här förklarande texten. Så att vi verkligen förstår vad det är Jesus menar. Och vi kan börja med att
bara definiera. Vilka är de som lyssnar? Okej, de som lyssnar på Jesus vid det här tillfället. Förmodligen väldigt, väldigt många av dem har hört det som har hänt precis innan. Och har hört han tala om det här skattekejsaren, de dödas uppståndelse och vad man anser om Messias, vem Messias verkligen är. Och jag gillar den här grejen att han talar till folket med sina lärjungar. Och till exempel i Lukas 16 så talar han till sina lärjungar även om fariseerna står och lyssnar på vad han säger. Men han är vänd mot, som det står i Lukas 16, han är vänd mot ljusets barn. Han är vänd mot sina efterföljare. Och vi ska titta sen på att alla efterföljare kommer inte att följa. Utan människor kommer att vika av längs den här vägen. Det innebär även att man kanske har kallat sig kristen, men man har vikt av längs vägen. Och vi ska titta på exakt vad Jesus menar med det. Så, han pratar till folket i vers 1 och han pratar till sina lärjungar. Och ofta så vänder sig Jesus till hans efterföljare. De andra människorna kan inte förstå hans liknelser för de är inte transformerade i sitt hjärta. Vi behöver bli födda på nytt för att förstå vad Jesus överhuvudtaget pratar om. Och det han pratar om här, det är ett religiöst hyckleri. Falska lärare som predikar ett falskt budskap. I olika avseenden. I biblisk tid, antikens tid, i Israel så fanns det utplacerade synagogor i hela landet. Det var en lokal företeelse, det fanns en synagoga. I den synagogan fanns en plats och den platsen kallades Mosestol, alltså Mose lärostol. Det var från den platsen rabbiner satt ner på en stol när de predikade ordet. Och det ordet som de predikade var ett antal bud för människor och de buden är över 600. Så det finns alltså ett antal bud och vi kommer komma in på två av dem bara för att se här på vilket sätt pratar de om de här buden men de tillämpar dem inte själva. På vilket sätt är de ordets hörare men inte ordets görare? Okej, här sitter då på varje lokalt ställe, nästan i varje by i Israel, så sitter då en person på Mose lärostol och definierar, först läser från Torah, det kallas parasha på hebreiska, det är en portion, en veckoportion av Torah, av det vi kallar gamla testamentet. Och det är ungefär ganska likt det som sker i Svenska kyrkan med årets kyrkotexter. Det är en cykel som tar 12 månader, tar ett år att gå igenom de här olika styckena i Torah. Och när den cykeln är slut så börjar den om från början och börjar om från början. Så det är en pågående predikan som utgår från Mose lärostol där man predikade till folket. Så det är det som Jesus menar med den här stolen, den här lärostolen, och det grekiska ordet för den här stolen är katedra. Och det har vi fått ordet katedral ifrån. Det är alltså en plats, ett säte där auktoritet från Guds ord utgår ifrån. Sen finns det då ett antal sådana här platser i världen som vi vet som kallas katedraler. Till exempel romersk-katolska kyrkan har ju sin katedral i Rom där man anser att härifrån utgår auktoriteten från Guds ord. Och i praktiken så är ju den här så att säga lärarstolen utbytt i all efter reformationen både genom Luther och genom Calvin så har båda alltså den här lärostolen blivit utbytt till predikan. Det är därifrån
auktoriteten från Guds ord ska utgå ifrån. Okay? Så det är det Jesus pratar om, att de predikar det här budskapet. Och det här budskapet predikas i tre nivåer. Det är viktigt att veta. Först har vi de här över 613 buden som predikas. Och två av de här buden är exempelvis: jag är Herren din Gud, det första budet. Det andra budet: du ska inte ha några andra gudar vid sidan av mig. Okej. Och då är ju inte det som Jesus sätter sig emot att man predikar det ordet. Att man säger att vi inte ska ha några andra gudar vid sidan av honom. För det vet vi ju i ett bud från det vi kallar för 10 Guds bud eller instruktioner. 10 Guds instruktioner. Utan tillämpningen. Det är det han pratar om. Och oket som läggs på människor som hör det här budskapet. Allt vad de lär er ska ni därför göra och hålla. Men efter deras gärningar ska ni inte handla. Ty de talar men handlar inte. Och det här är ju superspännande, bara för att en människa kan ju verkligen predika ett ord utan att praktisera buden. Och här är supertydligt att de här människorna säger saker som är viktiga, men de praktiserar inte budet. De tillämpar inte budet på det rätta sättet. De tillämpar inte budet i kärlek, ett kärleksfullt utgivande. De prioriterar inte tillämpningen av budet på det sättet som Bibeln gör gällande. Att vi ska älska Gud först och att vi ska älska vår nästa som oss själva. Utan precis tvärtom, i det hyckleriet, så lägger de bördor på människors axlar och säger att här är buden, här är tillämpningen av buden och det här är staketreglerna kring buden. Så att egentligen så handlar det inte om 613 bud, utan det är många, många, många fler bud, eftersom varje rabbin har sin egen sätt, sin egen tolkning, sin egen tillämpning. Så väldigt intressant att de fick den här liksom otroliga oket på sina axlar. Så ett ok som ingen av dem som lyssnade kunde klara av. Och då hamnar man kanske i den här skuldkänsla situationen. Och man klarar inte av liksom att uppnå det här som predikas utifrån Mose lärostol. Och vi vet ju också att några av de fariserna och skriftlärare, de fanns, det var de som fanns där inne. De var andliga ledare under sin tid och de hade det här hyckleriet. Och vi ser ju gång på gång hur Jesus bara säger att det här är hycklare. Det här är lurendrejare, det här är inte sanningens väg. De säger en sak, men de lyfter inte ett finger själva för att göra det som de själva säger, att så här ska ni tillämpa Guds bud. Och det blir en religiös lögn. Och det vänder sig Jesus otroligt starkt emot i den här texten och i många andra texter. Och vi ser också det här i, så att säga, den kristna sfären, den kristna världen. Att det finns ett religiöst hyckleri. Vi ser den här texten exempelvis som säger att de vill bli hälsade på torgen. De vill att rabbi är ungefär min mäktiga andliga ledare. Och Jesus säger att det är bara jag, säger Jesus, som är er andliga ledare. Det är bara jag som är er frälsare och herre. Och Gud är störst, säger Jesus själv. Och det finns ju också, får ju också en väldig problematik, eftersom man i en viss del av den kristna kyrkan så kallar man varandra fader. Och det säger ju ordet här att det ska inte vi göra. Vi ska inte tillämpa det ordet och kalla varandra fader. Då inte jordisk fader utan andlig fader. Det finns bara en andlig fader i himlen och det är Israels Gud. Abraham, Isak och Jakobs Gud. Och vi behöver definiera vilken Gud det är som vi tillhör genom Jesus Kristus. Det är den enda sanna guden. Och den enda sanna guden, han har gett sina instruktioner till mänskligheten. Att här är vägen till mig.
Här är vägen till räddning i det här livet och i det efterkommande. Här är den smala vägen och det är få som finner den. Och det är få som tar steget in, för Jesus säger, gå in genom den trånga porten. Så vi vet att frälsningen är fri, den är gratis, det är nåd från Gud, det är en gåva från Gud. Det är bara genom hans kärlek, men det kristna livet är en aktivitet. Det är en handling, det är ingen sentimental känsla av att Jesus är fantastisk. Utan det är en praktik, en praktisk handling som Gud redan har lärt oss genom att han utgav sin son, så han visat oss vad kärlek verkligen är. En praktisk handling. Och det här är någonting som lärjungarna vet om, att den praktiska handlingen är det som vi pratar om här. Och det är därför som den här konflikten kommer när Jesus pratar om dem som undervisar Torah i synagogan men inte överhuvudtaget lever upp till de buden som de själva säger att andra människor ska tillämpa. Och hur visar sig det här hyckleriet i Kristi kropp, som vi kallar i Sverige? Ja, men det kan ju, jag skulle säga att den absolut största hyckleriet är bortvändheten mot det som borde vara det naturligaste för oss. Guds ord. Att vi vänder oss bort ifrån det som är Guds auktoritet, det han har sagt att det här ska ni människor lyssna på. Och det här ska ni människor tillämpa i era liv. Och vi har fått frälsningen som den här ofattbara gåvan. Men han säger att följ mig. Det är också en praktisk handling. Titta på Jesu undervisning. Höra Jesu predika, och vi vet att tron kommer av predikan och predikan kommer av Kristi ord. Det är det som väcker upp oss i vårat inre. Och jag skulle vilja säga att om du vill stödja evangelisation, så stöd evangelisation som handlar om den praktiska handlingen där människor som verkligen predikar ordet stöds. Ingenting annat. Evangelisation är det grekiska ordet för spridandet eller de goda nyheterna som rör frälsningen och evangelium. Det är de goda nyheterna. Det är evangelisation. Så om vi tittar på vad människor kallar evangelisation, så skulle vi inte säga att ens 10% av det som kallas evangelisation i Sverige idag är evangelisation. För evangelisation är utgjutandet av Guds älskade, fantastiska, underbara och kraftfulla ord. Och där måste vi vara överens om att hyckleriet i Sverige och frånvändheten med Guds ord, det är verkligen det som sätter käppar i hjulen för att ordet ska nå fram till människors hjärta. Och där vill jag mena att det här hindret finns i den kristna sfären, och den hindrar verkligen Guds ordet från att komma ut och spridas. Okej. Vi har ju genom tron har vi fått en adoption till Herren, står det i skriften. Och den adoptionen har ju skett i två steg. Den har ju skett genom den helige ande. Den har skett genom att döpas i den heliga ande. Och det står skrivet att vi får den heliga ande som gåva när vi döper oss i vatten. Och de två stegen blir också fundamentalt viktiga. För att om vi tittar på Lukas 16 och de fariseer som stod och tittade på Jesus där och hånade honom, och det stod att de älskade pengar, så ser vi att de är inte födda på nytt. De är inte födda på nytt, för de kan inte förstå vad han pratar om. De kan inte förstå hans liknelse. De utgår ifrån sin egen religiositet och försöker sätta dit honom kritiskt.
Men vi vet att den som inte är född på nytt kan inte ens förstå vad Jesus pratar om. Så att när vi blir födda på nytt, vilket är Guds verk, ja, då transformeras vårt hjärta och våran tro på det sättet som gör att vi börjar förstå när vi öppnar en bibeltext. Och vi läser den bibeltexten och vi förstår vad som menas med den bibeltexten. Vi förstår Jesu liknelse. Men de människorna älskade pengar, står det i Lukas 16. Så att de har en annan herre. Och den som älskar pengar kan inte älska Gud. Så vi vet att det är två diametrala motsatser. Otroligt intressant att den människan som inte är född på nytt kan inte förstå evangelium. Kan inte förstå frälsningen. Kan inte förstå den sanna aktiviteten i Kristi kropp. Vad det är att evangelisera. Vad det är att stå i en talarstol och tala Guds ord. Och sätta Guds ord i centrum. Och vara Jesus-centrerad. Och det vill jag verkligen ge som en rekommendation. Att hitta en Jesus-centrerad predikant. Jag hade turen eller ledning från himlen att ha en predikant i en baptistförsamling för 24-25 år sedan som predikade Jesus-centrerad. Och då gick Guds ord i uppfyllelse, som det alltid gör, att tron växte i mitt hjärta. Och det är så viktigt att hitta den Jesus-centrerade. Den människan som praktiserar buden. Inte bara talar om den. För det finns ju en djup kritik emot att tala och att agera. Det kommer ju märkas i den människans liv. Vad är frukten? Av frukten lär vi känna trädet. Vi måste göra en distinktion. Vi måste göra ett val, ett avgörande. Vad i hela världen är det vi lyssnar på? Bland människor som predikar Guds ord i Sverige. Går att sitta med en bibel framför sig och säga, ja, men det här är korrekt, men det här är inte korrekt. Det här är korrekt, men det här är långt ifrån sanningen. Mycket viktigt om det ska på ett starkt och radikalt sätt ske en förändring i Sverige vad det gäller utbredandet av kristen tro. Guds ord i centrum. Att skala bort den här ondskans handlangare som det faktiskt är, som sätter käppar i hjulet för den här kärleken som Gud vill ge människor genom sitt ord. Helt underbart. Står ju i texten här att den människa som upphöjer sig kommer falla. Och jag tänker att jag blir trygg när jag läser det. För jag tänker att hur kan det här pågå år efter år efter år? Decennier efter decennier. Hur kan det pågå? Men det står ju skrivet här att vad bibelordet faktiskt lovar oss här är att den som upphöjer sig på det sättet, den kommer att falla. Och den kommer även att falla inför andra människors åsyn. Det kommer bli ett stopp på de falska profeterna och de ohedliga arbetarnas framfart. Det kommer sippra upp till ytan. Det är bara en tidsfråga. Men till dess tror jag verkligen vi behöver bli transformerade av Guds ord och ge det till människor så att vi verkligen är säkra på att vi vandrar på den smala vägen, är på väg mot den trånga porten och att vi följer Jesus när han säger gå in, ta steget in och var otroligt medvetna om att det är få som finner den och det är få människor som tar steget in, som kommer in. Det är Jesus egna ord. Där behöver man vara otroligt vaksam. Men jag tror att
eller skriften säger att de här maskerna ska ryckas av. Och att de här olydnadens barn, får man faktiskt säga, de kommer att falla, medan Jesus sanna efterföljare ska lysa som stjärnor i natten. De som kommer ärva evigheten. Väldigt stor skillnad. Väldigt stor skillnad. Och vi går till Jakobsbrevet 1:22 bara för att titta lite kort på vad i hela världen är det som menas med att vara ordets hörare och ordets görare. Om vi tittar först på ordets hörare, så finns det ju faktiskt två, eller i och för sig tre sätt nu att höra Guds ord. Det ena sättet att höra Guds ord är att höra Jesuscentrerad predikan. Men ett sätt som jag tror är ganska underskattat är att läsa Bibeln. För att Bibeln hör vi i vårt inre när vi läser. Och det väcker människan till liv inombords. Så att det finns några punkter som jag tänker på ordets hörare och ordets görare. Och det ena är att lära sig att praktisera sanningen. Att inte bli en av dem som Jesus kallar laglösa. Gå bort från mig, ni laglösa, säger han. Jag känner inte er. Hur blir vi icke-laglösa, icke-budlösa, genom att praktisera hans kärlek och leva i hans ord? Och jag tänker mig att när Jesus predikar på tempelplatsen i Jerusalem och han predikar om anden, han säger kom till mig och drick, så tänker jag mig det som droppar som faller ner i en skål, och när dropparna blir tillräckligt många så bildas en källa, och den här källan blir ett eget liv. Och jag tror ett sätt för oss att se att den källan alltid är konstant inom oss, det är när vi läser ordet och minns ordet. När ordet får fäste i vårt hjärta. När det liksom bara rycker tag i oss och vi liksom minns det. Då blir ordet ett med oss när ordet är bevarat i oss. Och en praktisk sak att tillämpa det här är att när du möter en situation, en svårighet, du kommer uppleva förföljelse, för det står att alla människor som är sanna efterföljare till Jesus kommer uppleva förföljelse, så kommer du att ha den hjälpen som du behöver genom det ordet som finns implanterat i ditt hjärta. Du kommer ha ett svar på de här situationerna som uppstår. Hur du praktiskt sett ska hantera varje enskild situation i livet. Varje enskild situation i livet finns det undervisning från Jesus själv hur du ska tillämpa hans undervisning för att få en gudomlig lösning på det problemet som har kommit fram i ditt liv. Vare sig det är ett område som du har haft svårt med tidigare eller att du stöter på patrull utifrån. Att du upplever ett hat utifrån. Du upplever en förföljelse. Du upplever att du blir liksom illa behandlad. Det finns ett svar och svaret finns i ordet. Använd ordet som svaret på de situationerna. Och praktisera ordet för att se frukten som kommer av ordet när du praktiserar. Och jag tänkte under mina evangelisationsår, de åren jag åkte ut till Sverige, att jag visste aldrig bland alla dessa folksamlingar vem som kommer respondera på ordet, på Jesu instruktioner. Vem kommer respondera? Och det var människor, vi kan aldrig veta vem som kommer respondera, som kommer säga, det här är för mig. Jag vet inte varför, men jag upplever att det finns någonting som, det blir en samklang i mitt inre.
det här är för mig. Och det är bara så spännande att se att det är ordet som gör arbetet, medan vi som förmedlar det här minimeras till noll. Bara en förmedlare. Och hade det inte varit du, så hade det varit någon annan som Herren har guidat och utvalt för att förmedla ordet. Men när vår ambition är noll och vår mänskliga liksom på något sätt karriärsriktning eller vårt mänskliga sätt ställs i centrum, så hindras ordet. Men när vi själva som evangelister eller predikanter reducerar oss själva till noll, då blir hans identitet stor i oss. Och när den blir stor i oss, så är det ordet som gör arbetet och inte vi själva. Och det är därför det här ordet är evangelisationen. Och det är inte vi som är evangelisationen, utan det är ordet. Det är kärlekens ord från himlen. Så, jag ska bara avsluta med en otroligt fint bibelord. Och det är från Johannes 3:36. Den som tror på sonen har evigt liv. Evigt liv. Den som tror på sonen har evigt liv. Den som inte lyder sonen, den som inte lyder sonen, skall inte se livet. Utan Guds vrede blir kvar över honom eller över henne. Otroligt insiktsfullt att förstå att trons lydnad är nyckeln till ett liv som frälst. Det är en välsignelse av en oerhörd kärlek som kommunicerar till oss. Här finns sanningen. Den som tror på sonen har evigt liv. Den som tror på sonen har evigt liv. Den som inte lyder sonen ska inte se livet, utan Guds vrede blir kvar över honom. Amen.